Flugfiske i Norden har blivit inbjuden att testfiska ett vatten här i västra Jämtland. Den som har bjudit in oss är Anders Dahlén, en gammal kompis till både tidningen och mig. Och den här ån vi nu ska fiska här nere har aldrig någonsin varit öppen för fiske, utan den ska nu öppna. Så det här är ett rent testfiske inför det här släppet av den här ån. Så vi har vandrat hit en mil och installerat oss i stugan. Anders, han har redan försvunnit ner till ån sedan länge och letat vak. Men jag står här och tar in den här fjällmiljön och utrustar mig med ordning och tittar ut över de här omgivningarna. Den här kärn bland annat, här har du öring och röding i, precis nedanför stugan. Men jag tror jag måste springa ifatt den där Anders. Så påbörja den här turen. Anders spanar efter vak. Vad är det som kläcker? Var står öringen och vad äter de? Det finns inga stigar längs jocken. Det är snårigt och risiga granar vaktar vattnet. Orörd växtlighet. Det är outforskat. Ingen vet egentligen hur fisket är. Det finns ingen erfarenhet att falla tillbaks på. Det står alltså näring uppe bakom en liten, ett litet rotsystem som ligger snett neråt i strömmen. Man håller på att vaka jättefint här. Men den har bara varit uppe en gång och vakat. Vi ska se om den är kvar. Annars har det vakat 10 meter uppströms. Om det är samma fisk som har gått därifrån och har ställt sig där uppe. Där har det vakat 3 gånger. Men som sagt, vi får snart veta. Nu ska vi se om vi kan repa ut lite lina här. Och en lång, 14 fots i alla fall, tafs på från Vinnie Herbs Trout Hunter. Ska du få hovas här. Kom. Ja, en fin fisk, kanske 8 hekto. Stod precis där vi såg den, tog torrfluggan perfekt. Och efter en underbar men kort kamp ligger han i hoven. Jättefin. Ja, han ska få simma hem nästan på en gång här. En fin öring. Mycket fin. Så. Oj, där stack han. Jocken rinner mot nordväst och efter någon mil når den en större sjö som rinner ut i Indals älvsystemet. Man vet att jocken håller stationär öring och får besök av lekvandrande fisk från sjön. 2, 3, 4 kilos öringar. De vandrar troligtvis också upp för näringssök. Men hur ofta, när, hur långt uppströms går de? Anders har signalerat att han har sett vakande fisk. Stor. På en kort sträcka innan vattnet böjer av visar sig en fisk. Och sedan en till. En öring välver till i ytan och ställer sig på en ljus bottenfläck. Bara 3 meter från land. Den är blankare än den tätbricka som William tidigare landade. Säkert över 3 kilo. Det är oroligt i vattnet. Det är flera fiskar som verkar slåss om de bästa platserna. Det är bara att vänta på nästa vak och lägga flugan rätt.
Ja, det är fin. Ja, det är fint. Oh, den är fin. Den är stor. Den är stor. Ja. Då såg jag ett vak här uppe i böjen. Vid döda trädet här uppe. Vaka sporadiskt. Mycket sporadiskt. Jag smög upp, satte på vänta. Och så vakade den en gång. Och så klev jag upp, kastade på den. Lite för kort. Kastade en gång till. Och då kom den upp och tog den. Och här är han nu. Den är fin, den är stor. Oj, ja, vänta. Vi kommer inte så långt som tur är. För vår del. Men, Här bak har vi stjärten. Och där. Ja, en lång fisk. Lång och härlig. Men nu ska han få simma hem. Äntligen. Ja, det var en stor, fin, stark kämpe. Så här är 11:e timmen. Sommardagen är snart över, sensommardagen. Men det här var en härlig sensommardag, en att komma ihåg.